Då säger vi varmt välkomna till ett nytt avsnitt utav mitt karriärläge på FIFA 13. Vi ska alldeles strax gå in i den historiska Champions League-kvartsfinalen mot FC Barcelona. Glöm inte att kommentera hashtag VirtualUltra och tumma upp klippet och prenumerera. Nu kör vi. Konstigt att se Clark i en sån här ful orange tröja. McCoy leder trupperna och där är Busquets. Clark är bakom där, ja. Mm. Känns konstigt måste det göra för han. Right, då kör vi. Gäller att falla lågt här i början i alla fall. Vi har inte rört bollen än för fan. Lugn. Herregud. McCabe har ju visat upp riktigt bra tendenser här den här säsongen. Ett fin utveckling som man kanske inte trodde innan. Nej, Clark tar bollen av Thomas, det går inte. Men vad? Håller han på med alltså? Ja, det skulle vara bra att hålla nollan, men det... Ja, vi gjorde det i sig mot Juve. Det satt hårt inne då. Känns som det gör det även idag. Åh, vad jobbigt det här är. McCoy och Tom, eller Clark, tenderar till att bråka rätt mycket på träningarna. Alltså, vi bråkar alltid på träningarna i och med de... Det är ju liksom inte friska killar här. Så de är ju halvgalna allihopa. Men så alla bråkar hela tiden. Det är det som har byggt den här mentaliteten. Att vi kan vinna trots att vi inte är så gamla. Men McCoy tror jag är sugen på att sätta lite tackling på honom. Nej men hallå, för fan! Alltså, vad... Ja, nej, det här går ju inte att se. Skjut Cormac! Ja! Captain of the ship! Gör den hederliga skottfinten. Det är rätt dåligt avslut där, men det gör inget. Pah, vad skönt! Bra, Jake. Nu steppar vi upp här. Nu blir de nervösa. Clark blir nervös. Bra stuet. Mycket bra. Riktigt dåligt där stuet. Bra, kör! Ja, det var viktigt att vi kunde göra mål på dem i alla fall. Det var skönt att se. Han buas lite åt han. Gör det. Oh. Messi är ju den hemskaste spelaren på de här spelen. Otroligt hemsk. Ja, jag säger att han är en hemsk människa på det här spelet till och med. Så hemsk han. Inte offside! Men alltså! Var inte offside? Alltså! Åh! Gå nu. Trött han är. Skruva in den. Inte rätt på. Vem är Frisson? Vem är det? Ja, första halvleken slut. Vi måste kolla vad det är för målvakt. Ja, det är alltså det är två slarviga mål. Det har varit mycket lättare att möta City. Alberto Frisson, italienare. Typisk sån här Jack Caldwell-match, det här. Ja, men du! Inte rätt på han. En till varning. Jag tror att Clark har varnat om hur hårda vi är. Tror jag. Mycket varningar. Mycket efterslängar. Nej, inte efterslängar. Men... Tufft spel. Det är det. Ska vi göra något byte, eller? Alltså, det är Anya i så fall. Eventuellt. Jag tycker McCabe har inte alls kommit in. Så att vi tar Caldwell in till vänster. Och så Anya centralt sen istället för McCoy. Oj, oj, oj. Det var lättläst då. Smith är ju snabbare än Bolt. Och skottfint här, Jack. Åh!
Oh, den är bra! Den var inte bra. Han har inte riktigt den här katalanska touchen alltid, McCoy. Gå i mitten, gå i mitten. Där, bra. Nu går vi, nu går vi! Thomas går! Exakt där. Ja då. Ja, men vi har steppat upp, vi har steppat upp, vi har steppat upp. Det har vi, det har vi, det har vi. Nu kommer hans flacka hörna. Kom igen nu då! Hopp! Jag fattar inte hur laget inte har lärt sig än att ha en gubbe på botten stolpen när vi slår hörnor. Det är helt obegripligt. Jag vill ta ut McCoy där jag kommer ta ett rött med han annars. Å andra sidan är han ju exakt som bäst i de här lägena. Och så går han. Gå, gå så nu. Kör, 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 kör. Jag säger inte att han är trött igen. Måste vi slå ett inlägg. Kom igen nu. Fyll på. Fyll på! Ha! Ha! Va? Vad gör han? Han gör ingenting. Det är busket. Jag tror fan att det är busket med. Alltså här har vi drömläge att avgöra matchen. Titta här, han har fem riktigt fina masker att skjuta på här. Jag ser vi. UEFA låna, alltid sagt det. Usch. Nu är McCoy borta också. Det är jobbigt nu. Det är jobbigt nu. Din, nu kör vi. Nu kör vi. Aj, oh då. Hej! Klockren brutning faktiskt när jag tänker efter. Håll i nu. Alltså Ryan har ju ett problem. Alltså han är ju fysiskt praktexemplar. Han är snabb, han är stark, han är ganska smidig förhållandevis sett i sin enorma storlek. Men han har inte alltid spelsinnet riktigt. Kom igen nu. Så han blir ofta utmanövrerad av taktiskt skickliga försvar. Den här Stuart Smith, han har haft en anonym roll ganska länge, men det är en spelare som han syns och hörs inte så mycket. Han är en ledare i backlinjen, han pratar inte så mycket med media, inte så karismatisk, men han är riktigt, riktigt bra alltså. Ja, håller undan busket där. Alltså vi hade haft 3-2 där. Rättmätigt 3-2. Nej. Nej, vi kan inte gå för det så mycket. Nej! Nej, jag fick styrning på fel gubbe! Att ta på mig den. Alltså, vad onödigt. Jätteonödigt. Ja, det är ju Messi är skillnaden. Så är det. Det blir tufft. Det blir väldigt tufft. Det är enklare att möta sitt. Ja, men vi har både, alltså de vet ju att vi är ju det sämsta laget i kvartsfinalserien. De vet ju det, Barcelona. De snackar lite med UEFA. Ring Infantino och säger, hej, Janni, kan vi få det enklaste laget som också är mest orutinerat? Kan vi få dem? Ja, det säger han. Ja, det kan ni få. Och sen så vill ni ha liksom lite filmningssignaler med när det står 2-2 också. Ja, tack, det kan vi gärna ta. Gärna när Busquets inblandad också. Jävla sopa. Ligan är ju körd också. Där har han. Ni ser den här gruppen som vi vann med ganska klar marginal. Med Porto. Men vi gör nog så här att vi tar ut McCabe för att han... Jag gillar McCabe jättemycket, men han... Alltså jag undrar om det bara är så att han faktiskt inte håller. Att det är på den nivån. För jag tycker man ser det så lite för mycket. Vi tar ut Miller, för han kommer inte ta in en av oss Whittaker in. Vi ser ju att Miller är mycket bättre än Whittaker. Eller förvisso, men ändå. Nu är det kniven mot strupen, jävlar. Jag funderar på om... Vi ska jobba med lite mer inlägg på våra yttrar, kanske. Värt att fundera på ett litet kantbyte där mellan dem. Här kan vi se då, Caldwell. Här ska jag försöka dribbla med honom. Alltså, det går inte. Man kan liksom inte... Man kan inte göra en dragning med honom. Camp Nou!
Vi har ju sagt att vi ska åka dit och ta över matchen fullständigt bara. Vi ska lira runt bollen på deras maner och så ska vi försöka få dem frustrerade. Hemma publiken kommer bli sura för att de inte liksom för spelet mot oss. Och så kommer de gå upp och gå bort sig lite och då kommer vi göra ett mål och sen så kommer vi nicka in en hörna. De vill spela vänster för guds skull! Men alltså han blir ju mördad i situationen innan och du blåser. Kolla! Mm. Vi får spela, det gör vi. Det gör vi. Det är alltså tre mål som behöver göras på Camp Nou. Det tror fan det. Alltså varför skjuter han alltid trävirket när det verkligen gäller som mest Jack Colwell? Han gjorde det i cupfinalen 2014 också. Nu kör vi Jackie! Eller 15 var det kanske. Samson har ju, alltså han har ju vikt ner sig i de här matcherna. Ja, det är alldeles för lite intentioner från topptrion. Nu då. Går nu. Alltså han har problem med Piqué, alltså det är inte... Han har honom i alla fickor som finns. Det är där vi förlorar matchen tyvärr, för vi får inte fast bollen. Kom igen nu, kroppar. Man kan väl säga så här att 5-2 totalt resultat speglar väl målchanser och dylikt ändå ganska bra om vi ska tala lite klarspråk. Bra, Cormac kör nu. Ja, vad stark han är. Ja, det är alltså McCoy, det är ju här han visar vad han har för kvaliteter. Alltså att han har en sån fruktansvärd förmåga, oj sån. Att verkligen kliva fram när det gäller. Även om hans lag inte går bra. Men han har ju visat tendenser, gjort mål och gjort mycket bra saker. När andra har vikt ner sig. Det här ska vi prata om sen. På våra interna möten. Jag tror att Hybe Ultras kommer vilja ha lite kvartssamtal också. Om hur mycket vi viker ner oss. Men vad är det för jävla? Kan de inte göra riktiga mål i alla fall? Jag är fruktansvärt besviken på Samson och Snodgrass win. Och Ryan. Usch vad dåliga de har varit. Ja, det var inte mycket att snacka om kan jag säga. Det blev två mål till insläppta i andra halvleken. Och vi förlorar alltså totalt med 8-2. Och det är väl egentligen inte det i sig. Alltså förlora med liksom i snitt och tre mål per match mot Barcelona. Det är väl inte så farligt i sig, men det är ju mer hur vissa spelare uppträder tycker jag. Att det är ett uppenbart attitydsproblem på Darren Cavanaugh, så är vi avstängd här. Han tycker jag går runt och fokuserar på fel saker. Jag tycker att Jake Ryan går och gömmer sig. Sam så går definitivt och gömmer sig. Nu har vi cupmatch mot St. Mirren och det ska väl gå bättre än mot Barcelona. Men nej, en besvikelse. Stor besvikelse. Framförallt, alltså vi gör ju uppenbara framsteg, det är klart vi gör det. Men det känns stundtals rätt jobbigt tycker jag. Att vi inte dels kommer nära ligasegern och dels fick se att vissa spelare inte har på den nivån att göra just nu. De tar två röda kort, apropå attitydsproblem. Jaja, då är vi vidare i cupen igen. Är det 10 poäng mot Celtic? Ja, då måste de förlora tre matcher, det gör de inte. Den eviga tvåan, Hibernian. Då har vi alltså Hearts borta. De har kvar Yang Chengdong som var med i den berömda 3-3 matchen vi spelade mot dem. Och så gör han mål. Nej, det är så dåligt alltså. Jag ska inte säga att jag har gett upp tanken på hur det skulle kännas att vinna ligan, men alltså så när kan jag säga. Men vi har en cupfinal kvar och den är mot Hearts. Jag är lite väl negativ nu, det ska jag ju inte vara såklart. Det är, visst, ligan är tråkigt att det inte blir något guld i år igen, men å andra sidan, det är ett ungt lag. Det är lätt att glömma hur extremt ungt det här laget är. Det är ju någonstans någonting unikt vi faktiskt håller på med. Och man kan inte kräva av ett lag med medelålder på typ 13 att vi ska lyckas vinna. Men det är 10 poäng i år igen, det är lite för mycket. En cupfinal att vänta mot Hearts.
Nu är det bästa laget rätt ut. Anderson ska inte spela för han är avstängd. Ska McAllister spela då kanske? Det får han väl göra. McKay får gå till vänster. Och så Kavanaugh på mittfältet då. Nu fick jag det att låta lite där innan som att det bara är att alltså, gå igenom den här finalen. Det är inte det jag menar. Vi har full respekt för Hearts. Men det hade ju suttit fint med en seger. Det ska jag inte ljuga om. Har de för lag nu för tiden? Oj, vad är det här för någon? Danny Granger. 12 i avslut. 39 i acceleration. På deras vänstersida. Och där spelar också Zhang. Och han har ju ingen kompetens i försvarsspel. Nej, just det. 16 i tackla stående. Det är bara att gå på deras vänsterkant. Vi ska bara köra över dem. Det är inget snack om saker. Då var det dags, står jag. Nu kör vi. Ja, det är han du ska gå mot. Kom igen nu. Nej, det var inte alls han. Men det spelar ingen roll. Han kommer runt honom ändå. Hej, hallå. Han drar ju sönder hans tröja. Men hallå! Fan. Alltså visst att vi fick fördelen, jag fattar, men han drar ju i 15 meter. Där ja, då kör vi. Sean, kom igen nu. Alltså, McCoyd gör ju allting rätt. Det är inget fel i den brytningen. Kör då, kör nu själv. Gå själv nu, hela vägen bara gå själv. Du vet vad du ska göra och du vet vad du är bra på. Exakt så. Och så vänder du in något så ska du spela bollen. Till exempel inte där. Ha! Vilken jävla bassa. Det är så sjuk. Jacka. Hej Romo. Ja, det var bra. 1-0. Jag ska inte vara så avslaget. Kom igen nu. Det är ju, alltså det är ju cupfinal och det är derby. Så mycket hybris kan vi inte ha. Vi måste ju vara glada. Vi har fortfarande svårt att hitta luckor alltså. När vi anfaller. Det är inte... Det går inte som på den där rälsen det gjorde i höstas. Men vi ser det bra ut. Vi har ju dominerat. Det är ju så. Vi ska ut med bollen med till höger nu tänkte jag. Så att Samson får dribbla mot den där... Inte jättebra spelaren. Till exempel här. Nej! Det var nära. Stuart Duncan har växt ut till en ganska duktig målvakt måste jag säga. Thomas och Samson har hittat varandra bra. Men du kan inte missa där! Det sjuka är att med tanke på hur dåliga vi är på att försvara ganska ofta så krävs det inte mycket för att det ska bli riktigt jobbigt här. Men vi måste göra ett mål till. Ajajajajajaj. Han är helt själv, vad håller vi på med? Mm, just det. Nu sätter de ju press här. Nu kan vi försöka göra något vettigt, grabbar. Inte så där. Ja, nu är vi på G. Upp med bollen bara. Bra, Martin. Colwell har ju inte rört bollen, inte där heller. Ja, 17 mål i år på Jake Ryan. Det är ju i alla fall godkänt. Bra, gå Jack. Där är exakt. Nu gör vi ett till. Gör ett till nu. Kom igen nu. Gör ett till. Bara för att det vore kul. Helt otroligt alltså. Vilket dåligt psyke han har Samson för tillfället. Ja. Ja. Det blev en titel. Jag tackar så mycket. Låt bilderna tala, glöm inte prenumerera, tumma upp klippet, skriv #virtualultra om ni inte redan gjort det. Njut av bilderna så syns vi nästa gång.